Välkommen, biskop Martin. Tack så mycket. Berätta om psalmen. Jag tycker det här är en fantastisk psalm. Den högtager mig redan första gången jag hörde den. Den omfattar ju hela livet. Och för mig är den Kristus mitt i. På punkt efter punkt, i kulturen, i livet, i sorgen, i glädjen, i vardagen. Och det gör att den bär mig på något sätt som känns väldigt, väldigt gott i hjärtat. Jag minns en gång jag klagade till min kyrkoherde över att mitt arbete är så ytligt ibland. Och så sa att jag tycker att mitt liv är så ytligt. Och då klappade han mig på handen och sa att kom ihåg, Gud skapa också ytan. Så han tyckte det var fint sagt. Då sätter vi igång. Du ska få samma frågor som din kollega tidigare fick här, så långt vi kommer. Bara en formsak, ni är ju inte släkt, fast båda heter Modeus. Vi är bröder. Är ni bröder? Nej, vi är bröder. Jajamän. Någonting är fel i vår research. Vi är Sjutjärns journalister som sköter sig i foten. Nu kastar vi frågorna. Nu vill vi fråga helt andra saker. Okej, så det blir någon slags intern familjeuppgörelse. Hur ska vi ta oss ur det här? Men du får ändå frågan. Berätta om din väg in i Svenska kyrkan. Vi vet hur din bror kom in. Ja visst, okej. Okay. Ja. Så min väg in i Svenska kyrkan, den är väl snarlik, gissar jag. Men det är liksom det lilla sammanhanget, den lilla församlingen där människor liksom tog hand om varandra. Det är barndomens sängkantsböner och rätt ihärdiga kyrkogående, så att säga. Som väl delvis var roligt och delvis liksom väckte lite andra känslor. Men där det fanns liksom en väg själv genom barngrupper och sådant och genom ansvarstagande. Vi satt ett gäng tillsammans för några år sedan och funderade över vad var det som gjorde att du stannade i kyrkan. Och så gick ordet liksom runt bordet och det visade sig där att nästan alla vid bordet hade i unga år fått nyckeln till kyrkan. Och jag tillhör de där nyckelbarnen som fick en nyckel för att få som ett, liksom ett fysiskt gestaltning av eget ansvar. Och det var oerhört betydelsefullt för mig. Vad skulle du säga har format din tro? Föräldrarnas tro, uppväxten, teologiska studier, samtal. Och väldigt mycket bön också. Min tro är väldigt relationell och rätt lite teoretisk. Så umgänget med Gud, både i det egna tysta men också genom andra människor. För det där är ju liksom ett väldigt bra tillämpningsområde för den här psalmen. Gud talar i allt och genom allt möter vi Gud. Och därför så finns det liksom alltid en glädje och en möjlighet att lyssna efter Guds röst i såväl yta som djup. Vad hade du gjort om du inte hade blivit präst? I 17-årsåldern så valde jag rätt tydligt mellan att bli arkitekt och att bli präst. Det går igen det som hör den här. Det där upptäckte vi faktiskt bara för någon månad sedan att vi hade haft samma dröm. Men då får jag väl precisera lite. Din bror hade en annan dröm också. Mm. Känner du till den? Den här med gäst att göra. Jo, men bagare skulle ha blivit när han var liten. Ja. Men jag hade förmodligen, om jag blivit arkitekt så hade jag förmodligen blivit byggnadsvårdsarkitekt. Ja. Så jag hade nog hamnat i kyrksammanhangen då. Mm. Jag går igång på gamla hus. Mm. Ja. Med egna ord då. Hur ser din inre kallelse till uppdraget som ärkebiskop ut? Alltså, känner du en inre kallelse och hur ser den ut? Det är en väldigt personlig fråga och jag har faktiskt gjort så här i den här processen att jag har använt mig av det som i den ignatianska själavårdstraditionen kallas för indifferens. Och det innebär alltså att man ställer sig på den punkten där man inte önskar och inte motsätter sig. Och utifrån det så har jag lyssnat. Och där växte fram en övertygelse på grund av vad jag hörde andra säga.
Och det var någon sorts vändpunkt, att det inte bara blir ryggdunkningar, men du skulle bli bra eller heja på eller sådär, utan det du står för, det är viktigt för Svenska kyrkan. Och där någonstans bestämde jag mig för att den här kallelsen behöver jag pröva. Och då bestämde jag mig för att ställa upp. Och så ligger det i Guds händer och i andras händer. Men den dagen när valet har varit, då ska jag börja vilja någonting. Antingen Linköping eller Uppsala. Väldigt, väldigt mycket. Så någon inre övertygelse kan du inte beskriva? Man styr ju en hel del över sin vilja. Och jag har valt att inte gå den emotionella vägen, så att säga. Därför att jag tänker att ibland att ens personliga överväganden och personliga drivkrafter kan få lite för stor betydelse då. Så därför har jag valt indifferensens väg. Och kan vi lita på att personen växer fram om du får uppgiften? För det är ju en väldigt krävande uppgift. Den är ju väldigt, det blåser hårt där. Ja, men absolut. Det är, om jag blir vald så är det ju mig som det handlar om. Så och det är ju det den här stunden är till för, att få syn på den. Vilka lärdomar tar du med dig från att vara stiftsbiskop in i rollen som ärkebiskop? Jag tror att det finns vissa saker man kan se och som man lär sig att se när man är stiftsbiskop som jag tror att Svenska kyrkan behöver. Och jag tror att vi är på en punkt nu där vissa saker behöver bli tydliga och lyftas fram. Och det ena är någon sorts hållning där vi arbetar medvetet för att gå, så att säga, från missmod till hopp. Vi har befunnit oss i en rätt jobbig period i kyrkan med mycket, så att säga, organisationsombyggnad, och vi har fått mycket med media på oss, och det har funnits en oro för ekonomi och medlemstal och sånt där. Och jag kan ibland tycka att det där skapar en lite missmodsstämning, att man utgår från det som inte är så bra och hur ska vi rätta till det? Men Svenska kyrkan har så mycket som är gott. Vi har en frisk teologi, vi har en närvaro, en lokal närvaro som går utöver allt annat. Vi har engagerade människor, vi tror på andens verk i oss och hos oss och genom oss. Så att göra den hoppets resa och sitta när man är på visitation och sitter och hjälper människor att se inte bara sina brister utan se vad man har. Och se människors ögon börja tindra. Alltså det är en ljuvlig upplevelse. Det är den ena, från missmod till hopp. Sen tror jag att vi behöver idag ha ett tydligare fokus på församlingarna. De väldigt lokala, det lilla arbetet. Vi har arbetat under rätt lång tid med att bygga om kyrkans struktur, ekonomi och organisation. Helt rätt. Vi har fått bra redskap. Det är jätteviktigt nu att vi tittar på församlingarna, de här växtmiljöerna där människor får vara och använda det vi har. Alltså stark organisation, välordnat, i överensstämmelse med samhällets krav på en modern arbetsplats och väldigt lokal närvaro så att människor får växa. Man kan säga mycket mer om det, men det kommer väl, gissar jag. En svår fråga nu. Hur har det varit att leva med biskopslöftena? Ja, det är inte alls en svår fråga. Nej. Utan det är en lätt fråga. Därför att, men jag har märkt att, så att säga, utifrån så är det lätt att se vigningslöften. För det är ju både biskop, diakon och präst som något som begränsar. Men för mig är det en plattform att stå på. En stark plattform. En trygghet. En riktning, att det är det här jag har lovat och det är det här jag vill uppriktigt vill leva. Är det något i löftena som du får kämpa med? Nej, inget specifikt som liksom sticker ut som just detta går jag och lägger mig på kvällen och undrar hur ska jag klara det. Det finns ju en del i det om att vara att så att säga vittna av försoningens hemlighet, och det gör att hela löftespaketet läggs alltid i Guds hand i nåden. Och för mig är det en oerhörd styrka att få leva i det.
Vi lever ju i förvirrade tider på många sätt, och kyrkans uppgift är att klargöra vad dess tro, bekännelse och lära innebär. Kyrkomötet har också beslutat om en satsning på lärande och undervisning, och biskoparna har gett ut biskopsbrevet Och lär dem. Vad vill du som ärkebiskop kommunicera när det gäller det här? För det första att det är viktigt. Att det är väldigt viktigt. Och jag vill gärna vara med i den process på nationella nivån där man skapat stödstrukturer. Jag har dessutom i Linköpings stift själv gjort lärande och undervisning till en av huvudfrågorna i den nya visitationscykel som jag är inne i. Så att det här är, jag var glad jag ber att ni frågar om det. Men jag tror att det är jätteviktigt framför allt att det landar i det lokala. Alltså jag är ju församlingskramare, så alltid när man ställer frågor så här så undrar jag hur ska det funka i det lokala. En sak jag uppmanar präster och alla i stiftet till, det är något som jag kallar för 10 minuter om. Alltså att använda alla de samlingar och alla de sammanhang som vi redan har till att undervisa 10 minuter om, för folk vill lära sig. Ta 10 minuter om Paulus, 10 minuter om Jesus, 10 minuter om någonting. Och använder regelbundet, gör läroplaner. Så det är väldigt mycket praktik som behöver göras för att det inte ska bli prat bara. Men 10 minuter om, i vilka sammanhang menar du då? Alltså 10 minuter inne i en gudstjänst eller i någon slags kaffe? Eller? Låt oss säga att det är syföreningen, ungdomsgruppen, föräldrasamlingen, minorerna. Lägg på kyrkkaffet, 10 minuter om predikan. Det går att göra jättemycket av det. Men jag tror vi ska använda det vi har. För att ibland så blir det att vi måste starta en ny verksamhet så fort vi får en ny idé. Och då blir man väldigt trött. Men det... Som religionsjournalist är min erfarenhet att det finns en väldigt låg kunskap om kristen tro i det sekulära Sverige. Är det ett misslyckande från Svenska kyrkan? Ja, det är åtminstone att vi inte har riktigt sett hur mycket ansvaret har fallit på oss när skolan undervisar mindre i realia, i kristen tro. Och där tycker jag att vi behöver göra någonting, absolut. Och det görs ju också i det här nationella programmet, och det tror jag man behöver jobba vidare med. För att det är min övertygelse att människor faktiskt vill veta. Och det märker jag ju när jag möter människor att de är på, de vill veta mer. Alltså just i veckan nu, så det var en tidning som hade en gallup som var att varför firar vi påsk? Och då var det en kille som hette Fredrik som var 18 och gammal, stod där student. Och han svarade, jag vet inte riktigt, har det någonting med häxor att göra? Kanske att de flög iväg. Mm. Och så tänkte jag, måtte han klara studentskrivningen, tänker man. Men att det är ju ändå, för mig som finländare är det helt ofattbart att någon är 18 år gammal och inte vet varför vi firar påsk. Liksom. Mm. Så... Jag tycker mycket har ni kvar och lär dem nu. Jag såg en artikel i en större seriös tidning där kycklingarna pekades ut som påskens huvudperson. Det skar lite i prästhjärtat där. Finns det tillräckligt kunskap om vad tron innebär inom kyrkan då? Kyrkans medlemmar? Alltså jag tror att detta är en undervisning som behöver göras brett. Det behöver göras brett över Sverige. Det behöver göras bland kyrkans anställda. Det behöver göras i folk i grupper. Därför att vi har tappat någonting. Det är tveklöst på det sättet. Och jag tror att det här är ett av skälen till att jag så noga med att betona församlingen. Det här är inte liksom någon sorts metaprojekt som är bra i största allmänhet. Utan det handlar om att sätta sig ner och göra saker i verkligheten. Mm. Svenska kyrkan är en viktig del i den ekumeniska dialogen och samarbetet både i Sverige och internationellt. I flera frågor har ju Svenska kyrkan gjort andra tolkningar och dragit andra slutsatser än andra trossamfund och kyrkor. Hur kan man värna samarbetet och dialogen men ändå stå upp för Svenska kyrkans hållning och särart? Jag tror att det är de ekumeniska samtal i första hand. Och det handlar dels om ett ledarnas samtal. Men väldigt gärna också ett fotfolkets samtal, att man för de här samtalen i återigen de lokala sammanhangen. Ekumeniken i Sverige har ibland varit rätt snäll, att man har liksom sökt vad är vi överens om.
Men jag sitter med i Sveriges kristna råd som ersättare, och vi har ett antal samlingar, och min bedömning är att man kan vara rätt tydlig, för att man har en så god relation och ett sånt förtroende för varandra som arbetats upp under många år. Och jag tycker gärna att man kan prata teologiskt om kontroversfrågorna i ett gott rum, så att säga. Men vi står ju för den teologi vi har, och det tycker jag är jätteviktigt. Står Svenska kyrkan tillräckligt mycket för den teologiska hållning som man har tagit, som också avviker ibland? Svenska kyrkan är ju en stor och bred rörelse med många röster, men ledningsmässigt tycker jag att vi är rätt tydliga. Jag hoppas andra tycker det också. En del människor har förväntningar på att ärkebiskopen ska vara en aktiv röst i det offentliga samtalet eller samhällsdebatten. Och andra menar att ett ärkebiskopskap mer handlar om att förvalta de andliga frågorna, och att man inte då bör ta ställning i, så att säga, heta frågor. Hur tänker du kring det här? Problemet uppstår när man skiljer det andliga från det världsliga. För det är precis det du gör uttryck för här, och det står inte jag för. Utan det är en enhet. Andligt och världsligt hör ihop, och det finns andliga, existentiella och i allra högsta grad teologiska perspektiv också i kontroversiella frågor. Men jag tänker så här. Svenska kyrkan ska tala när skapelsens och människans värde och värdighet är hotade. Då är det vår uppgift att tala. Där finns en tydlig nisch där det ingår i vårt uppdrag. Och där ska vi aldrig sväva på målet. Sen finns det en massa liksom politiska, tekniska frågor som där man inte utifrån ett teologiskt perspektiv eller pastoralt perspektiv kan göra några bedömningar. Och där ska inte vi vara. Men när människans och skapelsens värde och värdighet är hotade, då ska vi tala. Men finns det frågor då som Svenska kyrkan inte ska uttala sig i eller ta ställning? Ja, det gör det. Kan du ge exempel på frågor där du tycker att det har varit lite... Ja, man måste... Nej, höll jag på att säga. Ja, men det finns ju massor av... Liksom, om det ska vara asfalt eller betong på den vägen, och om man ska dra den i den svängen eller den svängen. Det är inte alls vår typ av frågor. Jag tror att du förstår vad jag menar. Svenska kyrkan har ju ibland kritiserats för att vara för politisk. Ja. Hur har du tänkt kring det? Nej, men det var det jag svarade på förut. Att det finns en sorts väg där frågorna är våra. Och det är skapelsen som människans värde och värdighet är hotade. Och det sorterar också bort andra frågor. Och då behöver jag, så att säga, få lite mer specifika frågor. För då kan jag göra någon sorts bedömning. Men det är så att säga min kompass när jag söker vad vi ska tala och inte. Men specifika frågor, alltså... En del frågor splittrar ju kyrkan, även om kyrkan den har tagit ställning egentligen, som synen på samkönade äktenskap till exempel, den långdragna frågan om kvinnliga präster. Hur kan du som ärkebiskop föra framåt och ena och hela? Jag tror att det har mycket med hur man driver frågor. Därför att det, alltså vi behöver ju ha en sorts liksom... stå på en stabil teologisk grund och stå stadigt på den och driva den. Men det kan man göra med respekt för andra och genom att lämna ytor för andra. För vi är ju en folkkyrka som har en inkluderande ambition. Men det innebär inte att vi tycker vad som helst, när som helst, så att säga. Så jag vill tro att det är möjligt, och att det har att göra med det här relationella perspektivet. Alltså en tydlighet i teologin och en värme och en närhet i sättet att vara i frågorna. Och sen blir man inte överens. Kyrkan är ju hela tiden på en resa. Jag menar, du nämnde kvinnliga präster. Det har ju skett en enorm utveckling under den för mig överblickbara tiden. Men vi är inte helt i mål ännu. Men det är ju ett samhällsfenomen också. Alltså kvinnans plats i arbetsplatser och i karriärstegar och sånt där. Där har vi som samhällsorganisation en del att göra. Är du duktig på att ena och hela? Är du en bra diplomat? Folk säger till mig att jag är det. Jag känner mig själv som en brobyggare, och jag ser sällan någonting som liksom direkt säger emot det. Och min erfarenhet är att människor har själva
en så att säga, enhetssökande vilja någonstans. Och om man kan hjälpa människor att underblåsa den, så brukar det gå så att säga, rimligt bra givet läget, om man säger så. Men det är faktiskt så att i mitt biskopsvapen så har jag mitt i en bro. Och det är just för att brobyggandet är så otroligt viktigt för mig. De skrattar nu för att din bror har ju det förstod jag. Ja. Men jag var först. Just nu så är ju frågan om vigningsrätten och de samkönade äktenskapen en väldigt het fråga inom Svenska kyrkan. Hur tänker du att du som ärkebiskop skulle kunna ena i den frågan, och går det? Ja, återigen är vi ju samtal. Man måste ha in människorna i rummet för att kunna tala om det. Sen så när jag ju själv en dröm och en förhoppning att vi i en framtid, att detta inte ska vara en fråga längre, utan att vi ska vara i det läget att alla med glädje och med frimodighet och utifrån egen teologi viger alla. Det hoppas ju. Så det är ju liksom min kompass. Och utifrån det så behöver vi föra samtal, och vi behöver liksom försöka förklara den här linjen som jag står för. Det nya nu, alltså jag förstår verkligen att folk är av olika åsikter, och det tycker jag är en grund för allt mänskligt liv och allt framåtskridande. Men det nya nu tycker jag att man demoniserar sin motståndare. Mm. Och liksom, om du är av en annan åsikt än jag, så är du dum i huvudet, slash elak, slash kommer från avgrunden. Jag tror liksom att arbeta med den empatin, att man ändå kan ta till sig motståndarnas argument, det tror jag kommer bli en viktig del av varje typ av brobyggare. Mm. Och det här är ju en del av det där brobyggandet, alltså att i en förhandlingssituation inte försöka liksom gå in i förhandlingen med hur kan jag vinna så mycket som möjligt, utan att gå in med en känsla av att se den andres smärta och försöka ge den andra så mycket som möjligt för att hjälpa den andra. Och sen kan det ju fortfarande betyda att jag gärna skulle vilja se att den andra flyttar sig i sin position. Mm. Men det är ett förhållningssätt, och framförallt det där att se varandras smärta tror jag är oerhört viktigt i konflikt eller konfliktliknande situationer. Mm. Vill du som ärkebiskop vara en aktiv röst i samhällsdebatten, i offentligheten, och vilka frågor vill du då driva? Det vill jag gärna vara. Och jag tror att den typ av frågor som handlar om dels om värde och värdighetsfrågor vad gäller både människor och skapelse. Det är ju jätteviktigt att skapelsen finns med där, och klimat och miljö. Det är en nisch så att säga. Men också det här lärandet och undervisningen. Alltså dels kanske en liten lite så att säga med fakta av olika slag, men också att visa kristen tros relevans, och att hjälpa människor att hitta den och bejaka den tro som man faktiskt har. För det finns ju massor av människor som tror på Gud på ett antal olika sätt, men som tror att kyrkan inte räknar med deras tro, därför att man har en bild av att kyrkan vill att tron ska se ut just så. Jag skrev en bok för några år sedan som heter Finna bönen som redan finns. Och idén med den är att hjälpa människor att se att jag har ju faktiskt detta redan inom mig, och att bejaka den. Och jag tänker att man skulle lika gärna kunna säga finna tron som redan finns. Alltså, du har det ju redan i dig. Det skulle jag tycka var intressant att hjälpa fler med. Vi lever ju i nya tider också för de aktiva rösterna. Vilka kanaler kommer du att använda dig av som aktiv röst, och hur pass bevandrad är du i sociala medier till exempel? Jag finns på Facebook, och det använder jag inte jätteflitigt, men en del. Jag finns på Twitter också, men där har jag aldrig riktigt lyckats hitta så att säga rätt samtalston. Twitter är ju som Twitter är så att säga. Om Facebook är som en god middag med goda vänner, så är Twitter ibland som ett krogslagsmål. Men jag antar att det finns goda människor som kan guida mig in i de kanaler som behövs. För det här är ju rätt viktigt. Alltså, vi säger ju ofta att vi måste finnas där ungdomar finns.
Och så för oss som har liksom vitt hår och är lite lönfeta så tänker vi då liksom, aha, Facebook, men där är ju inte unga idag. Utan vi måste ju hela tiden vara med, och den resan vill jag ju vara med på. Men det medium som jag själv liksom, som i den ålder jag är bekväm med, det är ju liksom en papperstidning och en kopp kaffe. Men man kan ju inte låta sina egna preferenser styra arbetet, utan där finns det ju proffs som får guida en in på det effektivaste sättet och det som stämmer med tonläge och grund. Hur vill du som ärkebiskop göra Svenska kyrkan till en relevant och viktig plats för unga människor i Sverige? Nu måste jag bli lokal igen. Alltså, kyrkan lever sitt liv lokalt framför allt. För ibland skapas det en bild av att den här metakyrkan, liksom debattkyrkan och mediekyrkan är den relevanta. Och den har sin relevans. Men de allra flesta människor stöter ju på kyrkan i det lilla sammanhanget. I dop, vigsel, begravningar, i diakoni. Diakoni är ju lokal per definition, så att säga, och det är, ju fler vi kan få in i att bära diakonin, desto bättre är det. Och där finns också ungdomsarbetet. Det jag tror vi behöver göra idag, det är det som i Linköpings stift så har vi 7 stycken rörelser, kallar vi det för, liksom utvecklingsrörelser som vi strategiskt arbetar med. Och en av de rörelserna, de heter Från uppdelning till generationsöverskridande. För vi märker ju att väldigt många unga, de försvinner ifrån kyrkan i 20-årsåldern. Så det finns liksom ett misslyckande hos kyrkan i transformationen från ungdomskyrka till vuxenkyrka. Jag har jobbat jättemycket med det, och det här kommer ju bli liksom en av de viktiga sakerna i gudstjänst, i diakoni och i allting. Men det behöver vi göra för att få fler unga människor som kan, så att säga, prägla församlingen med sina perspektiv. För det är ju inte genom att 60-åringar sitter och tänker ut hur ska vi vara relevanta för ungdomar som det blir relevant. Utan det är genom att unga människor får framträda som individer, som bärare av kyrka och röra sig i sina sammanhang. Och då måste vi ha en generationsöverbryggande tänkande så att hela systemet är med, så att säga. Och där tror jag också är... Nu är stora ord här. Jag tror att detta är det generationsöverskridande har potential att bli en av Svenska kyrkans största gåvor, diakonala gåvor till samhället. Vi har sett vad som har hänt i Linköping, Norrköping, Örebro och så vidare. Tänk i ett läge där om de unga och de gamla hade litat på varandra, känt varandra, varit vänner med varandra. Kan vi göra en liten bit åt det hållet, så tror jag vi kan göra oerhört mycket i det samhället. Och då talar vi relevans, diakoni, tillit, samhällsbyggnad på en gång, lokalt. Men jag var så oerhört förtjust i att du fick en nyckel till kyrkan när du var liten. Och så betänkte jag att man kan inte varenda kyrka skapa ett rum där barn kan få en nyckel. Jag förstår att man kan lära till huvudkyrkan, det är försäkringsfrågor, men det måste finnas något kjul, och så ställer man upp en liten ikonbild och ett elektriskt ljus. Och sen får man smyga in den när man vill, men bara känslan av att jag har en nyckel, att jag är betrodd och att det finns en mening med att jag ska gå igenom den dörren, det är så stort. Ja, det är jättestort. Och jag vill nog påstå att vi ska inte ha så dyra och fina lokaler att vi inte kan lita på att människor, vem det än är, kan klara av det. Sen är det klart att varje person får ju inte nyckel. Men däremot så går det att på ett mycket, mycket bredare sätt arbeta på det sättet tankemässigt. Sen är ju nyckeln en symbol. Men faktiskt nyckeln som just nyckel har haft en oerhört stor betydelse i Svenska kyrkan. Hur mår Svenska kyrkan idag? Jag tror att detta med från missmod till hopp är en jätteviktig fråga i det hela. Svenska kyrkan tror jag mår egentligen rätt bra, men däremot tror jag att vi ibland väljer perspektiv som är lite destruktiva för vår självbild. Ibland låter det som om kyrkan är nedläggningshotad. Jag brukar säga det, men titta
titta på i glesbygd och i förorter. Ofta är affären borta, skolan är nedlagd, polisen har flytt och apoteket är väck och allting då. Men kyrkan är kvar. Alltså, vi är inte de som lägger ner mest, vi är de som lägger ner minst. Och vi ska vara kvar, men vi behöver vara kvar på nya sätt. Och de nya sätten finns redan som spirande plantor som man kan hitta och vattna och där man kan liksom entusiasmera. Så jag tror att kyrkan mår bättre än vad kyrkan tror. Men jag tror att det är allas vår uppgift att hjälpas åt att vi själva får syn på det där. Kommer du som ärkebiskop att kunna entusiasmera och ge det framtidshoppet och det nya perspektivet? Det får du egentligen fråga de som jag har arbetat med i Linköpings stift. Men blir jag det så lovar jag att göra allt vad jag kan. För det är ju, det är väl, märks väl att det är en hjärtefråga detta. Men framförallt att hjälpa människor att se det som redan finns. Får jag berätta en liten berättelse? Jag hade en liten visitation i en mycket, mycket liten församling. Det var 300 personer, medlemmar. Och så frågade jag, hur är det inte gudstjänstlivet här? Det är dött, svarade de. Va? Är det dött? Kommer ingen på gudstjänsterna? Men kommer det aldrig någon, frågar jag. Nej, sa de. Ja, vi har ekumenisk lovsångsgudstjänst en gång i månaden, men nej, det kommer ingen. Men jag har jobbat med gudstjänstutveckling i många år, så jag hörde ju att något flög genom rummet. Så jag frågade, ja, men den där ekumeniska lovsångsgudstjänsten då? Kommer det ingen då? Jo, sa de, det är ju fullt i kyrkan då. Men vad är det ni säger? Har ni fullt i kyrkan en gång i månaden? Tog jag fram miniräknaren. Nu ska vi räkna. Det visade sig att den här lilla församlingen som trodde att deras gudstjänstliv var stendött, de hade en av de högsta gudstjänstfrekvenserna i hela svenska kyrkan. Men de såg det inte. För de hade blivit lärda att de skulle titta där och inte där. Det här handlar om att liksom lyssna efter andens rörelse. Och nu sa anden i den bygden att det är så här vi firar gudstjänst här. Då måste kyrkan hänga på och säga halleluja, nu kör vi. Hur kommer det märkas om 3 år, säger vi, att du blev ärkebiskop? Om du blir ärkebiskop, hur kommer det märkas? Ja, tack för ommet. Förhoppningsvis kommer det att märkas att om man tittar på den insats som jag då skulle ha gjort, det är att jag har lyft hoppets perspektiv på det här sättet. Hoppets perspektiv. Jag hoppas det kommer att märkas att jag ser att det är i det lokala, i församlingarna, som livet levs, som diakonin verkas, som vi är med i samhället. Jag hoppas att det kommer att märkas att det finns ett utvecklingstänkande. Det är det här jag talar om, rörelserna. Sen vet jag inte hur man uttrycker det, men det syns i mitt herdarbrev. Sen vill jag gärna arbeta också för någon form av, ska man säga, efterföljelsens perspektiv. Alltså, Jesus är oerhört viktig för mig och livet tillsammans med Jesus. Jag tänker, man brukar ha en bild ibland att man ska se på Jesus, och då får jag en lite fysisk bild av hur Jesus och jag står och tittar på varandra, och då tänker jag, då blir det lätt lite introvert, precis som en församling kan bli introvert. Men ni hör ju att jag talar om en församling som är en del i samhället, som är diakonal i samhället. Men om man istället gör den lilla manövern, låt oss ställa oss bredvid Jesus, tillsammans med Jesus, för att se det Jesus ser, tala det som Jesus talar och göra det som Jesus gör. Det är efterföljelse sida vid sida med Jesus för att älska världen tillsammans med Gud. Hur tänker du att du ska kommunicera det till det sekulariserade Sverige? Hur når Svenska kyrkan ut med detta budskap idag? Det blir ju uppgiften att hitta kanalerna och metoderna för att kommunicera det. Men återigen, det är ju inte ett enmansarbete, utan det är ju ett arbete som vi gör tillsammans. Perspektiv vi hittar tillsammans. Och utifrån arbetet i Linköpings stift så känner jag ju att de här rörelserna, de finns ju redan. Det här goda, det finns redan. Så att det gäller att hitta energin, och det behöver göras lokalt och det behöver göras tillsammans, och det behöver naturligtvis göras av biskopen och med eller ärkebiskopens röst.
på bästa möjliga sätt. Jag tycker det är lovvärt. Alltså, jag tycker Jesus lyser med sin frånvaro i väldigt många kyrkor, så att förlåta honom för att det inte skulle vara rätt kul. Men det gäller att hitta de pedagogiska sätterna. Att, men jag har inte frågat om Jesus, så jag var tvungen att prata om det själv. Så är det. Vår tid håller på att sluta. Vi ska gå in på slutrackan strax. Bara ett kort svar på att vilka är de största utmaningarna för svenska kyrkan de kommande åren? Ja, jag är tillbaka i det. Det är Fidda Hoppets perspektiv. Alltså en kyrka med självförtroende. Mm. Inte en boostad kyrka, utan en kyrka som med tacksamhet tar emot av Gud det som Gud ger och som faktiskt Gud redan ger nu. Mm. Och som lever i det. En kyrka sida vid sida med Jesus, som ser det Jesus ser, talar det Jesus talar och gör det Jesus gör. Och att detta måste levas i de lokala församlingarna. Det är jätteviktigt. Och jag talar väldigt lokalt. Jag tycker ibland vi har dragit oss tillbaka för mycket och lagt ner lite för mycket. Centraliserat lite för mycket. Men ut i fronten, där lever kyrkan. Ja, att vara ärkebiskop kan vara ett väldigt tufft uppdrag. Jag tycker Antje Jäkelen har varit väldigt modig när hon har faktiskt berättat att hon far illa av den mobbning man blir utsatt för också. Att hon tar illa vid sig. Liksom. Förstår du nu vad du ger dig in på här? Ja, det vet man väl, förstår man väl aldrig i förväg. Men med Guds och människors hjälp så får man väl ta det, så att säga. Det sägs ibland att det är ensamt på toppen. Men jag måste säga att utifrån ett Linköpingsperspektiv, där jag ju är i toppen, där tycker jag att det har visat att det går att på ett alldeles utmärkt sätt samla människor omkring sig på ett sätt så att det inte blir ensamt. Så att man får hjälp med att bära, att man hjälper och stöder varandra. Det har gått där, och jag tror nog faktiskt att det går i ärkebiskopsrollen också. Sen står man ju ensam här, så att säga, bildligt talat. Men jag vet ju att man har väldigt många goda människor omkring sig. Vad tror du blir det mest utmanande för dig då i rollen som ärkebiskop? Det första det är att lära sig jobbet. Det måste jag ju säga. Men vad som blir mest utmanande, det kan jag faktiskt inte svara på. Det är ju liksom ett pärlband av utmaningar. Men också en stab av människor som hjälper den nya ärkebiskopen att ta det. Så det känns lite för spekulativt, jag vet inte. Mm. Jag tänker bara, det blir väldigt viktigt att man kan skilja på sig som privatperson och i sitt ämbete. För att ämbetet får en massa kritik. Men i tidens anda så är de ju smarta nog att liksom rikta kritiken mot människan bakom rollen. Och det är det som gör så ont. Och det är som många människor har svårt att leva med förstås. Liksom det. Men slutligen, vad ser du då mest fram emot i rollen som ärkebiskop? Alltså, de här sakerna som jag har lyft fram, som jag vill arbeta med, de kommer jag att arbeta med var jag än hamnar i Svenska kyrkan. Vare sig det är som biskop i Linköping eller ärkebiskop. Därför att det är de sakerna som finns i mig. Ni har sett den här bibelordet som jag hänvisade till från Jesu ord i Nasarets synagoga. De har jag kokat ner till några ledord för mig. Glädje, befrielse, äkthet och nåd. Från början så var det liksom en sorts... Och det är tydligen det Jesus vill förverkliga, men då ska jag förverkliga det liksom i arbetet i stiftet. Och, ja, men så att glädje, befrielse, äkthet och nåd, det är ju ett program för en församling, och under arbetet har det liksom ätit sig in i mig. Så att arbeta med glädje, befrielse, äkthet och nåd, det känner jag nog, ja, men det ser jag fram emot, vad det än blir. Du är väldigt konsekvent i en psalm. Början och slut, yta och kärna, höjder och djup, allt tillhör dig. Tack så jättemycket, kära biskop, för detta. Vår tid är väl slut nu? Ja, och det betyder lunch. Och vi vill, innan ni lämnar lokalen för att spisa, så vill vi tacka dig, biskop Martin, för att du Tack kom hit och svarade på våra frågor. Tack så mycket. Tack.